mångsysslare på många sätt och hon ska berätta om, ja det vet jag faktiskt inte. Haha, det har inte jag talat om. Nej, då får vi se, vi kör det nu. Okej, hur blir det? Jo, jag ska prata om mitt slutprojekt på en kurs i ljudkonst som jag har gått på Hola folkhögskola. Och det är då Björn Eriksson, som säkert många här känner till, som är lärare på den kursen. Och mitt slutprojekt är ganska visuellt, vilket är ganska tacksamt nu när jag ska visa bilder från det. Och jag har utgått ifrån det här rummet som finns på Hola folkhögskola. Det är ett gammalt tvättrum som inte används som tvättrum längre. Och det är ett väldigt fuktigt och kallt och lite spökligt rum. Och här så mitt arbete har gått ut på att jag har mickat upp 7 stycken tvättlinor i metall med såna här små piezo-mikrofoner som plockar upp vibrationerna i metallen. Och de här har jag lött själv. Det har vi lärt oss på kursen. Och det blir en... när jag plockade upp det här ljudet så blev det en väldigt basig ton som resonerar väldigt bra i det här lite läskiga rummet. Och det här rummet fick jag höra i efterhand att det är faktiskt en person som har hängt sig för inte så länge sedan, eller för ganska länge sedan. Och det på något sätt förstärkte den här spökgrejen för mig. Och här ser vi hur jag har arbetat med projektion och min utrustning. Och här står jag och spelar på de här strängarna. Och det som jag har gjort med videon, det är att jag har spelat in 2 videor. Och båda videorna är... Oj, just, nu kommer ett ljud. Hoppas jag. Nej, det gjorde det inte. Ah, ja. Men jag har i alla fall loopat genom den här pedalen ett av ljuden så att det går som en rytm genom. Ja, och det jag har gjort är att jag har byggt en patch i ett program som heter Pure Data. Som ett gratis program som man kan ladda ner. Man kan göra väldigt mycket olika saker i det här programmet. Och här är den ena filmen. Och här är den andra filmen. Och här kommer ljudet in. Och ljudet styr en regel som går fram och tillbaka. När ljudet är högt, då går regeln ditåt. Och när ljudet är lågt så går regeln ditåt. Och det här panorerar, eller vad ska man säga, växlar mellan de olika videorna. Och den ena videon, den har jag spelat in i rummet och föreställer bara rummet. Och den här lampan som fanns i rummet har jag använt mycket i filmen. Och den andra videon är, har jag filmat mitt eget ansikte när jag håller på och skriker. Och när volymen går ner, då kommer det skrikande ansiktet fram. Och när volymen går upp, då kommer det tysta rummet fram. Och ja, det kan man ju fundera över vad jag vill säga med det. Jag vet inte om jag ska, om jag ska berätta. Men det här projektet det spelade jag upp igår. Och det... Vad ska jag säga? Ja, så att allting gick väldigt fort, den här processen. Från att spela in all film och göra patch och spela in ljud och koppla upp allting. Det gick på 2 dagar. Och här har vi besökare på uppspelningsdagen. Då bjöd kursen in människor för att komma av. Och här är också ett ljud som jag säkert inte vill. Oj, nu är det slut igen. Och om ni vill se video av det här, när det rör sig och hur det låter, så finns det på min hemsida. www.alveola.se
Vi kan länka den också. Det kan man göra. Vad fort det gick. Ja.